Hur är läget? Det är bra, det är bra. Hur har det varit den här veckan? Ja, det har varit bra. Jag tycker det ser, alla ser laddade ut och sugna inför matchen. Om du ser till just den här matchen, vad tänker du då? Nej, det är väl allt eller inget. Alla båda lagen vill ju vidare till Frankrike och man märker att alla är revanschsugna och riktigt laddade. Hur mycket har du fått träna med startelvan? Jag har tränat lite, inte så jättemycket. Men det känns ändå samtidigt att jag har chans att spela. Men vi får se vem som får spela. Vilken position då? Alltså, är du kantspelare här eller är du centralspelare? Nej, centralspelare. Hur kändes det då när du väl fick testa? Nej, det kändes bra. Det gick bra och vi får se. Är känslan annars nu när du har varit med liksom ett tag att ni som kom ifrån i somras här och att gänget har snabbare och mera växt in i det som kallas för gruppen? Ja, det är nu min tredje samling så det kändes redan första samlingen att jag kom in ganska snabbt i laget och nu vill man bara spela lite mer, men det kommer efter ett tag. Men är det lättare liksom att åka hit nu efter några samlingar? Ja, absolut. Absolut. Första var ju lite så spänt och så, men det släppte ganska snabbt och sen nu är man inne i det liksom. Vad måste vi göra rätt för att lösa det här? Först och främst måste vi sätta försvarsspelet och sen därefter måste vi sätta de chanserna vi får. Man kanske inte får så jättemånga chanser och sen få så bra resultat på hemmaplan som möjligt. För därefter komma till Köpenhamn och kunna spela lite kanske mer avslappnat. Känslan är att du och Emil Kujovic verkar lite halvtajta. Jag har sett dig på uppvärmningarna. Ja, tror du inte att ni hade så tajta band? Nej, men jag försöker... Han är ny och man försöker ta in han och det är väl mer det. Och så skägget. Nej, det ska vara snart. Nej, alltså, nej, det ska vara. Det är ett slutspelsskägg. Ja, exakt. Lycka till. Tack.